Ja, tjena på alltså, tjena den one. Jenny och jag välkomna ska just du där var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen så är det mer Resident Evil 2 Remake. En liten playthrough har på min kanal här. Glöm inte att dra en tumme upp in och kommentera någon fin kommentar nedanför om ni känner för det. Kommentera också liksom vad ni tycker om serien och sådär. Och har ni själv spelat igenom spelet får ni inte gärna kommentera det. Och vad tycker ni om spelet? Och dra inte en like nu, likea videon som ni bara kan. Bom, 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 ni kommer komma upp med såna här videos nu framöver. Så nu kommer vi in och kör vi. Let's go. Låt mig vara, jag är Leon! Leon! Spring! Det var skott där! Nej! Spring, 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 spring! Kan han gå in här? Det är det som är frågan. Kan Mr. X komma in här? Jag måste se om han kan komma in här. Kan inte det. Okej, nu har vi den där nyckeln. Vi ska till Line Room. Så då ska vi dit. Dit, dit. Dit. Oh my god, alltså. Kul att Mr. X i röven på sig hela tiden. Nej, det är fel. Oh my god. Okej, nej! Han kan gå här! Skojar du med mig eller? Alltså, fan! Nej, inte upp dit. Hatar dig, Mr. X. Fan, jag hatar dig. Ful är du. Jävligt ful är du. Oh my god. Nej. Nej, vad fan i helvete ska... fan. Vad vill du mig? Varför kollar... Oh, är jag fin tycker du? Alltså... Oh my god, alltså, jag kommer få så jävla panik alltså. Och nej, gick upp fel. Nej, gick upp fel! Alltså, det är RIP! Ja, oh, men det är så jävla RIP. Det är så jävla RIP. Oh my god. Åh, jag hatar det här. Det är så jävla RIP. Jag har en plan, jag har en plan, jag har en plan här nu, kolla nu. Oj, jävlar! What the fuck? Nej, det är bara dö, alltså. Jag kommer inte klara. Min första death, hörni. Min första death. Okej, innan vi går in dit. Nu ska vi ta några skotten. Det är magnumskott det där. Varför? Alltså, jag vill inte. Fuck off.
Jesus Christ. Jag jobbar med här. Jag ser inte mig här, det är lugnt. Men fuck, äckliga zombiejävel. Hallå, här är jag. Kom då, sopa, ska skjuta dig i skallen. Åh, oh! Oh, du ska jag bara prank. Hats off, den har kivet vilken. Jag kan bara säga att den här snubben där, han är helt odödlig. Jag säger alltså. Jag kommer aldrig kunna döda honom. Typ i slutet kanske. Grejen är såhär, jag vet inte vart... Vänta, nu är det såhär. Åh, ni får med den där borta. Oh my god. Okej, vad ska jag göra? Det jag måste göra nu, jag måste hitta rummen till den här nyckeln. Den där är låst. Jag går dit bort. Jag vet den gröna nyckeln, men vart, jag kommer inte ihåg vart den led någonstans. Jag tror det här stället var safe, ja, på riktigt. Nej, jag har gått fel. Det är kört nu. Nu är kört. De kommer hela fucking äckliga ex. Ja, är det underground jag ska till basement? Först tänkte jag här, men den är låst. Vad dum jag är. Jag ska inte källa mig alltså. Just det, jag trappar ner också som kött. Ja, just ja. Jag måste ta mig dit också. Igen. Jag väntar på snubben här, han kommer. Han kommer komma där. Eller? Vart kommer han komma? Vart är du? Kommer du där eller där nere? Han är där nere. Ja, men det är bra. Tack. Det är bra att ni hjälper till i alla fall lite grann. När man fastnar mycket då tröttar man ju. Så på riktigt, kan du bara komma in hit, en fjant? Han är ju precis utanför där. Hatar honom. Över mig eller under mig? Där är han. Shit. Det är precis som... Åh. Det är exakt som heter det... Resident... Mm-hmm.
panik av den här snubben. Nej, han kommer på min, han kommer på. Han kommer komma här. Sidan. Jag springer bara fuck it, fuck it, fuck it. Och grön fan. Yes. Åh nej. Åh nej. Alltså det var jag som har panik av den här gubben där. Holy shit alltså. Mr. X var inte så här jobbig på vanlig eller? Den har jag. Gallo redde bev. Alltså din lilla röv, vad jag skett ner mig där. Min jävla skugga, fan vad det heter. Nej, spegelbild alltså. Värt den här då, den här. Alltså han är jävla fucking... Oh my, han kommer komma nu. Han kommer komma nu 100%. Jag har så mycket att ta hand om. Jag ska försöka dodge den samman. Vad dum du är. Hoppas inte han kan komma hit, det gör jag nu. Okej. Åh, jag ser att jag stressar med min sex hela tiden alltså. Jag måste ner här nu fort. Innan han kommer. Alltså jag är fan helt expert på det här alltså. Helt sjukt alltså. Va? What? You know what I'm gonna do with this? Oh my god. Yes, yes, yes. Save. Hej, så Silva för spring. Vadan? Vad är du? Jag skiter fullständigt för nu ska jag hitta. Mr. X får fan inte komma in hit och kör alltså. Sten kör deluxe om han kommer in hit. Yes. Ge mig den där fucking din alltså. Fucking yes alltså.
Om Mr. X ska ha spö nu eller? Kom då för fan. Nej, kom inte förresten. Ska jag använda till något annat också? Ja, nice. 100 spänn att man ska använda till någonting mer. Okej, let's go. Oh! Oh, Mr. X! Ja, jag måste träna lite innan. Oh, det här är kassaskåpen också. Nej, då fan inte här. Vart är det andra kassaskåpet, streamen? Det är den där prisbrickan, vadå? Så jag känner mig 10 timmar, boys. Ah, kan man den här brickan då? No! Yes. Det är så jävla stor och fet så vi kommer inte in genom dörrarna. Det är så jävla fult när man går in och äter dörrarna tycker jag. Här. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Det är bra för hjälp ibland. Här kan inte missa X komma in. Aldrig livet att han kom in här. Helt omöjligt för han. Okej, den här behöver vi inte nu något mer. Vi tar med oss, vi tar bort den. Alltså vi tar bort den här, alltså fuck den hela grejen alltså. Vi tar med oss magnumskotten. Viktigt som fan har de här dem. Vi gör sådär. Inget mer. Nej. Ingen aning om hur länge jag kommer vara live. Jag har faktiskt ingen aning. Kan Mr. X komma ner hit? Kan du svara på det bara snabbt? Det är en grön här. Det är grön uppe här, är det grön här? Fan är det inte alls.
skjuter igen den här hela fjanten. Hundjävel. Hör jag bara pff, då gömmer jag mig. De ska typ gjort så man vet kan gömma sig. Men här inne var ingenting, eller hur? Ska upp, ska vi... Här inne var ingenting. Vad spelet är fett kul. Det är stressigt som fan. Jag älskar spelet. Här har varit... Jag tror inte han kan komma ner hit än. Helt ärligt. Den här är fortfarande låst också. Du hundra spänn på att den här kommer... Den här då. Låsa upp den. Nej, det är så kort. Shit, alltså. Det här spelet är stressigt. Nej, hit ska jag inte heller. Vi kan testa bara skitsamma. Ja, det är det. Det är en hiss upp. Det här! Oh my god! Kunde du helt bort att det finns den här ju. Åh, vad dum jag är. Se över här på en gång. Åh, klantigt. Men det jag satt och funderade så här liksom. För när jag kom upp, när jag såg garageförsvunnen, då såg jag den rakt fram så här, tänkte jag. Då tänkte jag bara, det är någon, det var en dörr eller någonting. Det var inte det, det var ju den där skiten. Det blev helt bort vad det var. Nej, vi kommer inte över här va? Ja, vad är det? Vad är det värt att gå in hit? Känner jag. Ja, vi kollar i alla fall vad vi kan göra. Ingen aning vad vi kan göra. Ja, jag vet. Alltså grejen är så här, det är mycket lättare att hålla koll på originalet för liksom där. Det känns som att rummen är liksom mer simpla, för att de menar nu liksom när du går in i ett rum så blir det ingen sån här, du vet, door cutscene, för att de menar förut var det sån här door man liksom öppnar det liksom det kändes mycket lättare då att komma ihåg vad man skulle typ, för att de menar. Men jag ska inte ner hit dock, tror inte. Axel, what's up? Är det bra eller? Okej, vad är det vi har missat? Jag funderar på vad vi har missat något.
Ja, här kan vi inte kolla den här. PlayStation. Hur kommer jag upp dit i Clock Tower? Jo, jag vet att man ska liksom, man ska studera, man ska kolla kartan. Här har inte varit dock. Records room. Vi ska in här. Ner där. Nej, här. In där. Där. Det kan vara nyckeln dit, in dit alltså. Där har vi en sån. Varför öppnar jag inte... Ja. Ska vi dra dit? Vi gör så här då. Vi gör så. Och sen så drar vi upp hit igen, alltså till main hall. Upp här. Det gör vi. Det ska jag. Fan, borde ju sova lite. Okej, jag rör dit pixeln. Tack för din hjälp till. Okej, vilket håll är det? Det är hit. Nu har jag i alla fall skott till lite vapen. Det är alltså positivt i alla fall, känner jag. Så nu kan vi i alla fall försvara oss. Jag hatar inte vapen, alltså inget skott, alltså det är värsta jag vet. Ni vet på originalspelen har man typ över mycket med pistolskott, ja. Oh my God. Ja, Mr. X, I'm coming back for you. Vi ska gå in hit och savear, för vi vet inte ett skit egentligen, men vi gör det ändå för att slippa springa tillbaka. Så. In panik, japp. Kan jag lova att det kommer bli. Jävlar, jag är redo. Så jag tar den här vägen nu. Inte våga springa. Okej, vad här vägen ska. Kallsätta sig redan. Jag ber att Mr. X bara stucket. Jag ber dig. Jag hör honom fortfarande inte. Jag vågar typ inte springa. Åh, men du! Men du! Nej, men vad? Mr. X, ni lade en rumpnisse, vad fan gör du ens här? Slå ihjäl licken. Slå ihjäl licker, fan. Fattar du? Okej, eftersom han är där. Han kommer aldrig se mig uppe ändå. Han kommer gå in där. Vad gör du? Gå in! Yes. Gå härifrån, gå härifrån, gå härifrån,
gå härifrån. Gå, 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 gå härifrån. Kan man plantera handgranat också? Jag har ingen handgranat dock. Okej, du, jag kör fan med dojgen nu alltså. Fuck det här alltså, fuck med licken och alla de här fjantarna. Livrädd alltså. Du har den licken eller? Yes, hit ska vi. Fucking yes. Nej, nu kommer han. Alltså du skämtar. Oh my god. Fan i helvete det där. Oh, ja. Ja, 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 det här är så in i källaren. Okej. Ta den där, ta den där. Kom här nu, kom här. Nu springer bara, fuck där. Vet precis var vi ska nu. Lyckan försvann, men bryr sig. Vet precis var vi ska nu. Jag tror det i alla fall. Nu ska vi ner till källaren igen. Och det här är nyckeln till att öppna, jag tror det i alla fall. Det här är en nyckel till så att öppna alla de där grejerna där nere. Jag tror det, jag tror fan det. Eller vad tror ni, streamen? Jävlar, alltså hon ska ju skita med varje gång. Precis, fängelse. Det var precis jag tänkte på, fängelset. Jag glömde bort vad jag ska säga. Vi kan ta med oss... Ja, okej. Men till exempel galler. Åh. Oh my god. Åh, shit alltså. Jag vet precis vad jag är nu. Det är inte till fängelset, utan vi ska hit bort till hit in till den där. Och sen när vi öppnar den, då kommer vi att kunna ta oss upp hit sen. Oh my god. Okej. Okay. Let's go. Thank you.
Tjenare brorsan. Ta dem in. Alltså den äckliga zombie. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, oh bra. Ta zombie sen. Skit mig för fan. Ja, bra. Hände igen i West Office. Vad var West Office? Här men. Ja, menar de här två? Men de här, jag vet inte om de här två. Jag vet inte vad det är för kod. Men säg inte koden. Jag vill sitta själv. Jag kanske står på de här förresten, lapparna. Piano typ. Piano. Alltså, jag menar nog lite prata med någonting. Nej, fuck det här. Ja, jag vet. En siffrakod, ja, precis. Code. Nej. Cap var det. Men det är till ett annat skåp. Kolla här. Samma. Jag väntar bara på den här fjanten. Han kommer ju nu, den jävla fjanten. Han ser inte mig. Vad gör du? Alltså din lilla råtta, vad fan håller du på med? Nej. Kan han gå ner för stegen? Ja, det kunde han! Ja du, han hoppar ner han! Han bara tja! Tja, jag heter Mr. X så jag kan hoppa! Fan vad kul för dig! Bajskorv! Ska jag köra med den här nej, ska jag köra med den här vinkeln istället? Är det här bättre tycker ni? Kör med den eller den? Den här är fan bättre tror jag, eller? Är inte den här bättre att köra med den här vinkeln? Vad tycker ni? Den eller den? What's best? Mer soft vänster. Är det? Okej, då kör vi där. Jag tänker att liksom, ni ser liksom... Alltså alla kan gå in och kolla på mig nu. Går du hitåt nu, då fuskar du. Kom då, bitch. Kolla när vi är in där, han bara. Oh my god, vad ska jag göra? Ja, jag fattar precis vad jag menar. Det är, vet du, vid dörren. Här uppe, den här dörren. Där alla lickor, de här två lickorna va? Fattar precis vad jag menar. Thank you.
Okej, okay, här. Okej, okay, säg inte koden. Då blir jag skitsur. Jag blir sitta själv. Nej, men du, vi drar. Vi ska inte göra. Nej, men vad fan! Alltså, hej Mr. X. Hur har din dag varit? Har det varit bra? Oj, förlåt. Jag skulle bara fixa till din frisyr. Hörs hej. Vad bra, hörs hej. Men hur, vad är det för nytta? Jag kommer inte över. Jaha. Alltså Leon, kom igen du fucking... Kom igen! Jag klarar hinna. Klockdonet, hej, vi kom. Åh, jävlar, bajsen! Han har skott när man skjuter, va? I strex, alltså. Hej Mr. X! Hej hej! Hej hej! Bajskorv. Han kommer peta om en kall och fjant. Han går runt där en tönt. Tjenare fan. Alltså om Mr. X kommer där, vid den dörren där, då... Fuck, jag spelar alltså. Eller hur, han behöver klättra på väggen. What the fuck, lever du fortfarande? Han kommer komma nu 100% bara för att jag sa sådär. Kolla nu. Nej, fuck där. Gå in här bara. Repair plan. Åh nej, du måste hitta dem där. Oj, här var det mycket att samla ihop. Har vi varit här? Kommer han nu? Vi får se om han kommer. Oh, gunpowder large, nu snackar vi. Bara vad jag fick här. All right, hörni.
Alltså, fan. Nu har jag fastnat igen. Jag vet inte vad jag ska göra. Men don't tell me what to do, okej? Alltså 10 timmar streamat nu, alltså. Holy shit, alltså. Jag ser att jag försöker döda min streck. Ska jag göra det? Fuck, lagget. Så var det lagget. Fuck, kom ni ifrån? What the fuck? Okej, vi går in. Här inne har vi ett lotat klart. Här inne har vi ett varet. Här inne har vi lutat klart ju. Ja. Oh. We need this one. Right? Där ska vi inte hoppa ner. Oh, oh! Din lilla rumpa, hur fan kom du upp dit, va? Damp. Vi sex på där alla sådana satt mig. Nu blir riktigt sne alltså. Noobjävel sämst där. Det är värdelös. Dock så behöver jag 2 sådana kugghjulje. Okej, här, vi vet att en zombie är precis utanför här. Så vi bara smackar upp dörren, springer. Nu. Mr. Fart, where you at, boy? Okej, han kommer efter mig. Shit, spring, spring. Oh my god. Okej, min sex får inte komma upp hit nu. Du! Jag håller på att dö där! Jappe, tja Jappe förresten, är det bra eller? Little one. I got it, man. Okej, jag ska inte vara där. Mr. X, alltså... Det var ju bara ett skämt. Det var ju bara ett skämt, för fan, kan du... Mr. X, det var ett skämt, kom inte in hit nu.
Men vart leder den där någonstans då? Vart leder det där någonstans? Jag visar dig en grej. Vilka diskar? Åh, gör det! Jag kollar sen. Jag kan inte kolla nu. Alltså, det fattar jag. Jag är alltså inne i det här spelet. Alltså, helt sjukt alltså. Men vad gör den där då? Vad gör den där för något? Absolutely nothing i den där då. Nej, alltså vill jag få hjälp eller inte, det är som grejen. Ingen stress, nej, ingen, alltså du fattar inte stresset där. Du ser den här mappen här. Jag ska visa, här typ. Här går en snubbe runt och försöker döda mig, alltså jag ska visa. Kolla här, jag ska visa hur det ser ut. Inte de där fjantarna. Vad fan är de? Ja, men det förstod jag, men jag vet inte, de borde göra någonting tycker jag ändå. De borde ju aktivera någonting. Va? Ligger skott där borta? Jag missar dem, holy shit, hur fan kan jag missa dem där? Nej, du får se snart då, Jeppe. Alltså han är fett i det. Det här var ganska ovärt, ska jag säga. Där var en developer. Som är zombie. Hejdå! Okej, det var inte så bra. Nu kommer vi veta vad vi gör. GG. Jaha, det. Jag, alltså, det programmet har jag vetat fett länge. Men jag har dock inte orkat fixa det. Jo, alltså. Är det typ Source ni använder, vad det heter. Som gör... Nej, jag kan göra det själv också om jag vill, men jag typ... Jag får sluta vara så jävla lat bara, det är det. Testa... Gå dit nu till lockerummet. Oh. Smart. Hallå. Nej men tjena, där igen, Joppe. Där är han, kolla. Han där. Spring efter mig fan hela tiden alltså. Alltså, nej, så kommer han alltså. Bara för sjön så kommer han. Man kan döda honom, det vet jag inte. Jag vågar typ inte fights mot honom. Och han är livsfarlig. Han one-shotar mig typ. Okej, streamen. Ska vi försöka döda han? Jag ska, vet du, jag savear ute nu. Och sen försöker vi döda han, okej? Okay? Vi gör det. Vi går ner hit nu. Så försöker vi savea. Jag har ju ändå Deagle. Med 6 skott. Han kanske blir... Det går dock inte att döda han, tror jag inte. Men man kanske kan få ner han. Så han inte typ förefter sig till den. Nu kör vi, let's go, fattar du? Nu tar mammen här, jag vet inte vad han gör för något, men den verkar nice som fan. Okej, kör vi, let's go. Okej, vi börjar skjuta med pistolen. Okej, får vi slut på alla skott nu, då tar vi bara självmord. Och sen börjar vi om. Vi testar. Kom då. Mr. X, I'm over here, bitch. Kom då. Kom då, du fjant. Ska fucking skjuta skallen av dig. Boom!
Boom! Better get moving. Really? Lotan, eller lotan. Jävlar. Okej, det var inte värt. This thing will die. Nej, men vad fan? Men gej, alltså vi dör bara, skit där. Det funkar i alla fall. Det funkar i alla fall. Får ner en stund. Ja, det är lika bra där. Vi dör bara så börjar vi om.